Hej. Jag tycker det är så fascinerande att jag först pratar jag och sen pratar Mona Sahlin, det som är fortsättning på Pride. Och det tycker jag är så bra, för vi är i närheten av Hammarby Sjöstad. Vet ni hur mycket homon det bor i Hammarby Sjöstad? Hur mycket homo som helst. I folkmun har vi döpt om Hammarby Sjöstad till Hammarby Bögstad. Absolut sant. Det är därför det här i Sickla finns så mycket inredningsbutiker och design. Så är det. Men andra sidan, alla är ju så himla homo nu för tiden. Hörs det vad jag säger förresten? Hörs vad jag säger? Alltså, det är så roligt att man frågar, hörs det vad man säger i mikrofon? För alltid de på första bänk så börjar nicka säga, jo vi hör, vi hör, vi hör. Och det lilla puckososse. Men ja, i alla fall, jo. Vad pratar jag om? Just här. Alla är så himla homo nu för tiden. Alla är så satans homo. Finns det till exempel finns det en enda normalt heterosexuell man här i publiken idag? Öppen, en enda heter. Du kan ta ner din hand igen, lilla hjärtat. Ni ska se mannen där i flintskalliga, mannen där i glasögon. Jag tittar på dig. Ja, jag är hetero. Ja, jag är hetero. Jo, du, det brukar Peter Jöback också säga. Det är ingen som trodde på honom heller. Och nu tänkte jag avslöja en sak för er. Jag och Mark. Ni vet Mark. Ni vet Mark. Hejsan allesammans. Hej Mark Levengood. Vet ni vad han gjorde? Han är så konstig. Vet ni vad han gjorde i morse förresten? Han gick upp på fullt allvar i morse och sa, har du sett Amos, vår äldste son? Har du sett Amos? Är han med dig? Har du tittat i sängen där han sover? Oj då, ska jag göra det också. Han är så korkad den mannen. Det är inte mycket hemma där. Men det är verkligen sant. Han är den felande länken mellan människan och amöban. Nu ska vi se. Nu ska vi se vad jag var. Mark och jag. Jo, vi är homosexuella. Ja, nu blev ni chockerade. Men det är sant. Vi är homosexuella. Jag vet, jag är också chockerad. Jag är också upprörd. Varje kväll när jag går och lägger mig superisen, herregud Mark, du är ju man! Och Mark svarar, ja, nu ska vi inte överdriva. Förresten, apropå manligt och kvinnligt, så åt jag middag med Jan Guillou för ett tag sedan. Ni vet Jan Guillou? Det är Jan Guillou. Han har väldigt kort armar. Och jag heter Jan Guillou. Och efter middagen blev Jan Guillou upprörd över att jag inte drack kaffe på maten utan bara drack te. Titta vad upprörande. Jag vet inte om ni tycker det är upprörande, men det är alltså sant. Jag dricker inte kaffe, jag dricker bara te. Ni får försöka hitta ett sätt att leva med det. I alla fall. Och så Jan Guillou ville sätta dit mig på något sätt som ni vet Jan Guillou brukar vilja. Så Jan Guillou tittade på mig och sa han, avvikarens behov av att alltid avvika. Och jag sa så här, ska du säga? Och sen tänkte jag inte mer på det här, för jag var hemma och sen mina mer ängsligt macho-heterokompisar för en tid sedan. En av mina mer ängsligt macho-heterokompisar som också blev upprörd över att jag inte drack kaffe på maten utan bara drack te. Och den här ängsligt macho-heterokompisen, han ville också sätta dit mig på något sätt. Så han tittade på mig och så sa han så här, jaha, sa han. Ja, det var ju macho. Wow, Jonas Gardell och hans träffsäkra machimitation. Hur kunde jag bara undgå för rollen som Arn? Vadå? Är det här Jerusalem eller? Ah, ja, ingen fattar. Vi fortsätter. Det roligaste med det här är att jag sitter och uppträder för någon som bara är en liten rygg. Hej på dig, lilla gubben. Har du tänkt på hur mycket spott du får på dig när du sitter där? Han är hemskt söt och socialdemokrat. Det ser man på honom för han har rodnat i hela ansiktet. Han är jätterar. Du behöver inte vara orolig, men hivtestare för säkerhets skull när du kommer härifrån. Det gäller dig också, lilla hjärtat. Men jo. Och i alla fall den här ängsligt macho-heterokompisen. Alltså, varför sitter ni förresten åt andra hållet?
Jag är fruktansvärt mycket snyggare än Mona Sahlin. Titta! Vänd, varför sitter ni inte där och tittar på hit istället? Varför? Ni är vandrande objekt. Okej. Det var ju intelligent. Lycka till att vinna det jävla valet, hörde. Woo, Mona! Med sådana här ungdomar, hur kan man förlora? Är det här som varnande exempel? Eller vad ni... ja. I alla fall den här ängsligt macho heterokompisen. När ängsligt macho heterokompisen, han tittar på mig och sa han, ja, nej. Men gud, jag har övat på det, jag kan. Nu ska jag se. Nej. Jaha, sa han. Det här är min heteroimitation. Jaha, sa han. Vadå, du är sån där sittkissare eller? Sittkissare? Jag hade aldrig förut hört ordet. Förstår ni vad det innebär? Alltså man sitter ner och det vill jag bara lugna sickla publiken här med att jag står och kissar. Jag står och kissar på ett sedvanligt manligt vis. Och det skvätter lite över. Det kommer lite på golvet. Men det gör inget. Vad tror ni man har strumpor till? Eller varför tror ni att män tycker att det är så praktiskt med golvvärme? Men ska vi göra lite publik, för det här tycker jag är intressant. Ska vi göra lite publikenkät, sammansättningsundersökning och se vad vi har för människor här ikväll? Okej. Eftermiddag. Hur många sittkissar av här? Upp med hand. Upp med hand alla sittkissare. Men du är för helvete kvinna. Du förväntar sitta och kissa. Nej, jag står. Kommer lite på golvet. Men det gör inget. Vad tror ni man har strumpor till? Hur många män har vi här förresten? Hur många män har vi här? Upp med hand. Alltså det går inte att se. Vi gör så här istället. Om alla män här ger ifrån sig ett manligt litet bröl istället får vi se. Kom igen nu. 1, 2, 3. Gud så manligt. Gud så manligt. Mäh. Mäh. Jag är en hane. Ur arbetarrörelsen. Och om det har jag bara en enda sak att säga. Och det är... Mäh. Men har vi inte någonstans... Där har vi heteromannen med randerskjorta. Alltså nu ska du få visa att du är en rikt. Nu ska vi få se hur hetero du är innerst inne. Hur macho du är innerst inne. Du ska få ge från alldeles ensamt litet bröl. Kom igen nu. 1, 2, 3. Alltså, det var ett av de bästa brölen jag har. Titta ni på den mannen och lär dig nu. Där har ni bröl. Och du också, lilla hjärtat. Det är så kul att ha det där hela tiden. Men... Koko. Nej. Jag uppträdde i Stockholm för något år sedan och så sa jag så här, och då bad jag en man i publiken att resa sig upp och säga ett litet bröl, och ni förstår, han var så söt. Han reste sig upp och så sa han så här: hej! Tycker jag var sött. Hej! Och där kunde jag tänka mig hans fru på lördagskvällarna när hon tänkte att det skulle bli lite rajtan tajtan och klätt sig raffset, och han kommer in i sovrummet och säger hej! Då förstod jag någonting om heterosexuella jag inte hade fattat förut. Vad har vi mer här för publik ikväll då? Idag, hur många har vi några barn här? Ja, där har vi barn. En hel, vad mysigt. Och där sitter en äldre herre. Du är inte barnhjärtat. Jag tycker det är så roligt att det är så många generationer som kommer hit för att lyssna i eftermiddag. Och att du utgör så många av dem. Du lyssnar inte riktigt, jag gör ingenting. Hur många har vi mer? Har vi några gravida här? Var det någon gravid? Öppen hand. Var? Du! Oj! Vad mysigt! Vilken vecka är du i? Vilken vecka är du i? Vilken vecka är du i?
Du vet inte, nej, hur ska man kunna veta sådana saker? Har du någon pappa till ditt barn? Du vet inte det heller, nej. Rösta på sossarna. Men... Woo! Men herregud, man behöver inte en pappa till sitt barn. Nu ska ni inte göra när av henne. Nej. Hon är en sosseslampa, men det får hon vara. Alltså, jag tycker, alltså, jag har så många, jag håller med dig. Jag har så många kvinnokompisar som är typ, vet, 35 någonting och inte hittat någon man att skaffa barn med. Som är så här, oh, jag är 35 och inte hittat någon man att skaffa barn med. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Alltså, kvinnor, vad håller ni på med? Ni tror att ni en och samma kar ska hitta en passionerad älskare, en trogen bästa vän och en perfekt pappa till barn. Kvinnor, nu säger jag det här bara en gång. Män är inga kinderägg. Herregud, skaffa barn med en homofil. Får ni en utmärkt pappa till era barn och någon som kan piffa till era gardinuppsättningar. Och kristdemokraterna tycker att det är så viktigt att ett barn har både en manlig och en kvinnlig förebild. Men Göran Hägglund, om du är här i eftermiddag. Till dig har jag bara en enda sak att säga. Och det är, jaha. För med mig får barnen både och. Men som ni märker, publiken, människor ser olika ut. Vi har med oss en heterosexuell idag. Vi har med oss barn, vi har med oss gravida, vi har med oss gamla. Vi har med oss dig, lilla hjärtat. Vi vet inte vem vår nästa är. Eller på vilka hemliga drömmar hon bär. När Göran Hägglund har börjat prata om att han försvarar den vanliga människan, den normala människan, så vill jag veta vem det är han talar om. För människan är väldigt mycket mer olik. Är väldigt, väldigt mycket mer ovanlig än vad Göran Hägglund tror. Det är vi som är de vanliga människorna. En blandning mellan hetero, homo, gravida, gamla, unga och så dig. Den normala människan älskar noll. Den normaliteten är i sig en perversitet. Den normala människan älskar 0,8 gånger i veckan. Och lyckas på så sätt få fram 2,1 barn. Om man lyckas med det är man normal. Om man inte lyckas med det, man är precis lika onormal som alla vi andra. Så gläd er över er onormalitet. Och gör det, Hägglund, om du vore här idag. Vill jag säga att för att måla en regnbåge måste man använda alla färger som finns i paletten. Inte bara grått. Och jag ska snart släppa på det. Jag kände att jag har en ny monolog som jag inte tänker ta, för den är lite för lång. Så vi tar det, kommer du ihåg den? Ja, vi tar den en annan gång. För nu känner jag att typ, det rycker lite i dig att få komma upp. Men det var så är det. Jag ska avsluta så fall med att läsa en mycket kort text. Om jag bara hittar den. En mycket kort text och sen ska jag presentera Mona Sahlin. Det ska bli så roligt att presentera dig, Mona. Åh, herregud vad du kommer ångra att du gav mig det här uppdraget. Jag ska avsluta med en liten text som är från, alltså jag har några år på nacken, men som på något sätt sammanfattar min idé om den vanliga människan eller människans rätt. Vi tar den. Uppe vid polcirkeln ligger samhället Överkalix. Där bor ungefär 4500 personer. Jag var där en gång för några år sedan och hade aldrig varit så långt norrut tidigare. På hotellrestaurangen blev jag serverad av en liten pojke som hette Aron. Aron berättade att han var 19 år och same. Han berättade att han kom från en by 35 mil norr om Överkalix. Där hade han en renhjord. När jag frågade varför han i så fall serverade på hotellet i Överkalix sa han, jo, ni förstår, jag tycker inte om vintern.
Hans ögon var varma och sorgsna och han niade med blygt och han sa: jo, ni förstår, jag tycker inte om snön. Jag tycker inte om kylan eller mörkret. Så jag ville söderut till värmen. Han log för läget, men även om hans röst var mjuk och bestämd, mjuk och försiktig, lät han mycket bestämd. Han visste vad han talade om. Och jag tänkte att det naturligtvis måste finnas sådana som Aaron. Sådana som är födda 35 mil norr om Överkalix och inte tycker om snö. Att vara same och vara rädd för renar. Att i 19 år ha levt i vintermörkret utan att någonsin uthärda det. I Överkalix var det 30 grader kallt. Och jag undrade, hur kallt måste det inte ha varit i hans hemby om man menade att han nu hade flyttat söderut till värmen? I hela mitt liv har jag avskytt att frysa, erkände han och slog ner med ögonen. Du måste ha frusit mycket, sa jag. Jo, viskade han. Sedan tittade han plötsligt upp, såg mig rakt i ögonen och avslutade meningen: och jag har längtat. Till julen det året fick jag ett vykort från Aaron. Han hade flyttat vidare söderut till Luleå. Nästa år kom ännu ett kort. Stolt berättade han att han nu bodde så långt söderut man kan komma i Sverige. Att han bodde i Eslöv, nästan så långt söderut man kan komma i Sverige, skickade med bilder på sig själv och sina katter. Några år senare fick jag ett sista kort. Där stod att han nu lämnade Sverige för att bosätta sig i södra Spanien. Han ville bara att jag skulle veta. Sedan dess har jag inte hört av honom. Jag hoppas att han bor någonstans där han aldrig mer behöver frysa. Vad handlar Arons berättelse om? Varje människas absoluta rätt att själv definiera vem hon är och hur hon vill leva sitt liv. Men också om det mod och den styrka som krävs för att göra det. Tack så mycket.